I am Hoanakalpak, Emperor of the Inca. I answer to no mere mortal. Befan? Nouvelle! Ja, ska ske. His Majesté, ja! Ska ske! Befäl? Ja. Snickare. Ja. Hallå? Ska ske. Ja, jag är på väg. Befäl, jag är på väg. Snickare. Snickare. Jägare. Befäl, ska ske! His Majesté! Ja! Amen, ska ske! Ja. Samlare. Hallå? Jägare. Ja. Hallå? Ja. Jägare. Jägare. Hallå? Befäl? Jägare. Hallå? Jägare. Redo! Nouvelle! Befäl! Ska ske! Redo! Nouvelle! Befäl? Hallå! Skogshuggare! Ja! Befäl, skogshuggare. Ja, skogshuggare. Befäl. Nouvelle. Befäl, skogshuggare. His Majesté. Ska ske. Ja. Var ska jag sitta? Ska ske. Redo. Ja. Ska ske. Redo!
All that you can see belongs to the Sapa Inca. Ja. Ja. Ers Majestät, befäl, marsch! Snickare, skogshuggare. Befäl? Befäl? Jägare. Redo? Ganske! Marsch! Ja, hallå, jag är på väg. Snickare. Ja. Befäl, ers majest, ska ske! Marsch! Befäl? Ja! Ska ske! Marsch! Ska ske! Ers majestät? Ja! Redo! Redo för eldgivning? Ja! Redo! Ers majest, marsch! Ska ske! Befäl, marsch! Befäl? Snickare? Samlare? Ja! Jägare? Redo? Ja! Ja.
Befäl? Jägare? Befäl, marsch! Till strid! För fosterlandet! Redo! Ja. Snickare, jag är på väg. Ers majest, marsch! Over! Befäl, ska ske! Hallå? Befäl? Gruvarbetare. Ers majest, marsch! Ja? Hallå, jag är på väg. Ja. Snickare. Ska ske. Ers majest, ska ske. Jag är redo. Befäl? Ja, jägare. Ska ske, jägare. Over! Befäl? Ja. Marsch! Ers majest, ja. Befäl? Marsch! Ers majestät, nuväl! Befäl? Hallå? Skogshuggare? Redo? Ers majestät? You are quick to advance. Ers majestät? But what use is it? Ja, redo, you marsch! You rule no people. Ers majest, ska ske! Befäl? Jag är på skogshuggare! Ja, skogshuggare! Ja? Hallå, jag är på väg! Snickare. Skogshuggare. Befäl. Redo. Hallå? Befäl? Gruvarbetare. Ers majest, ja. Ja. Over! Snickare. Befäl? Snickare. Skogshuggare. Befäl. Redo. Hallå?
Hallå, skogshuggare. Ers befäl? Hallå, befäl? Jag ska ske. Jag är på väg. Samla det. Redo? Marsch! Ers majestät ska ske! Befäl? Snickare! Redo! Anfall! Befäl, mars ska ske! Redo, mars ska ske! Hallå? Skogshuggare? Ersma, ja! Befäl, mars ska ske! Ja! Redo, ersmajestät! Redo, ja! Var ska jag sikta? Ers majestät? Ja! Nåväl! Befäl? Yeah. Var ska jag sitta? Redo för elgivning! Ja! Ja. Ja. Snickare. Hallå? Snickare. Befäl? Snickare. Hallå? Ja. Skogshuggare. Hallå? Befäl? Snickare. Redo, ers majestät. Ja. Nej. Ja. Snickare. Hallå? Redo? Ska ske! Ja! Befäl?
Jag är på väg. Snickare. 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 Lantbrukare. Ers majestät? Over! Befäl ska ske. Befäl? Nouvelle! Ja? Befäl? Samlare. Hallå? Samlare. Red ers majestät? Befäl? Mar, ja. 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 Jag är på väg, ja. Ers majestät, befäl? Redo? Mars! Befäl ska ske. Ers majestät? Mars! Ska ske. Är du redo? Befäl? Ska ske. Snickare, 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 snickare. Lantbrukare. Ska ske. Redo? Ja. Ers majestät, redo? Marsch! Befäl? Ja. Ers majestät? Kanske. Redo? Ers majestät? Skå. Ers majestät? Redo? Marsch! Redo för eldgivning! Ers majestät? Befäl? Snickare. Ja! Hallå, snickare. Redo, befäl?
Redo, Ers Majestät. Hallå. Var ska jag sitta? Ja! Ers Majestät? Ja. Skarsen. Befäl, ja. Marsch. Ers Majestät, anfall. Till strid! Ers Majestät! Anfall! Stopp er! Snickare! Ers Majestät! Befäl! Ja! Ers Majestät ska ske! Ers Majestät, för fosterlandet! Befäl? Ja! Marsch! Ers Majestät, redo! Ska ske! Befäl? Anfall! Redo! Det är fosterlandet! Var ska jag sikta? Släpp marsch! Redo! Ja! Ers Majestät, vad ska ske? Befäl? Ja. Redo, ska ske? Ers Majestät, befäl? Ja. Befäl? Ja. Hallå, gruvarbetare. Ers Majestät, ska ske. Redo. Redo. Befäl. Marsch. Var ska jag sitta? Redo. Redo. Ska ske. Redo, ja. Befäl? Jag är på väg. Ja. Befäl? För fosterlandet! Ers Majestät? Befäl? Marsch! Ja.
snickare, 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 snickare. Samlare. Är du redo? Befäl? Redo? Ers majestät, befäl? Redo? Var ska jag sitta? Ska ske. Redo för en givning. Ers majestät. Marsch! Ers majestät, befäl? Ska ske, redo? Ja. Ers majestät, marsch! Var ska jag sikta? Redo? Ja! Skogshuggare. Befäl. Red befäl. Ers ma- Ska ske. Ja. Marsch. Ska ske. Befäl. Ja. Ers majestät. Befäl. Snickare. Befäl. Ers majestät. Redo? Redo för eldgivning! Ers majestät? Befäl? Ska ske? Redo!
Ers majestät, ja! Rikaskip! Redo, skarskip! Ja! Ers majestät! Befäl! Redo! Ja! Ers majestät! Ja! Nouvel! Ja! Ers befäl! Redo, marsch! Ja, marsch! Redo för skarskip! Ja! Ers ska marsch! Redo, skarskip, marsch! Ers befäl! Redo, skarskip, ers marsch! Var redo! Redo, skarskip! Ers majestät, ja! Marsch! Redo, skarskip! Befäl, ja! Marsch! Ers majestät! Redo, ja! Marsch! Ja! Befäl! Ja! Ja! För fusten! Redo för eld! Ers majestät! För fosterlandet! Redo! Vad ska ske? Ja! Ers ska marsch! Ers majestät! Redo!
Redo? Befäl? Redo, marsch! Es Majestät? Ja! Kanske! Redo, marsch! Befäl, förfustande! Var ska jag sikta? Eld! Anfall! Redo, eld! Redo! Ursmedja marsch! Redo? Förfustrandet! Befäl, ers majestät? Befäl? Redo? Marsch! Befäl, marsch! Majestät, ska ske, ja! Redo för eldgivning! Var ska jag, ja! Befäl, ska ske! Marsch! Ers majestät, befäl! Ers majestät, redo för eldgivning! Redo! Befäl, ja! Var ska jag ta på? Maskanske, ja! Redo för eldgivning! Skanske, ja! Skanske, ja! Redo, ja! Marsch! Var ska jag redo? Skanske, redo! Redo för eld i eld! Ers majestät? Ja! Var ska jag sikta? Befäl? Ja! Marsch! Redo! Ska ske! Redo! Ska ske! Ja! Ers majestät? Marsch! Ska ske! Redo! Ska ske! Marsch! Ska ske! Ers majestät? Ers
till strid! Ja! Redo ska ske! Befäl! Marsch! Redo, Skarsk! The power is overwhelming. Hoina Kaupak surrenders for the good of his people. Three. Es Majestät?